Special med boxning från Havana. Vi får vara med om landskampen mellan Kuba och USA i december. Här utlovas en högtidsstund för alla sanna boxningsvänner. Landskamp i boxning mellan världens två bästa nationer, Kuba och USA, i Havana. Det har gått många fina och jämna kamper mellan de här länderna. Kuba har vunnit för det mesta. Kuba har ju alltid sitt amatörlandslag intakt, medan USA ofta tvingas komma med nytt manskap allt eftersom deras bästa pugilister blir professionella. Kelp från USA i weltervikt 67 kilo mot Lemus, Kuba, i den första matchen vi får se. ...67 kilo är alltså weltervikt, en mycket hård klass där både Kuba och Amerika haft många bra boxare genom årens lopp. Välväxt, spänstig kuban, uppenbarligen. Ja, det här är ju en härlig boxartyp, det syns. Lemus. Smidig, elegant, bestämd. Och att amerikanen har stor respekt för honom, det är uppenbart. Kubanen är mycket kvick i slagväxlingen. Och där kommer en högerkrok som går in och kelp i golvet. Räkning till 8 och så vill ringdomaren ha klart för sig att amerikanen kan fortsätta. Oj. Amerikanen utan chans, han prövar fribrottning här som en sista möjlighet. Och här blir Kelp helt enkelt utslagen, han kan ju inte fortsätta. Och tävlingsläkaren kommer in och låter honom vila och han får ligga kvar där ett tag. En knockout alltså i första ronden för Lemus i 67 kilos klassen. Ja, knockout i första ronden och Kuba leder med 1-0. Mellanvikt 75 kilo
Och här får vi se en av Kubas populäraste boxare, Espinosa. Mot en bra amerikan. Fina meriter har han i varje fall, Williams. André Espinosa. Mellanvikt alltså. Två kraftiga killar som ser ut att gå en klass högre i lättungvikt någonstans. Men de väger alltså 75 kilo. Och här är första ronden. En kuban som går med högen före och är känd för sina snabba, tunga vänsterkrokar. Där kommer en vänsterkrok och amerikanen kastas tillbaka mot repen och det blir en stående räkning här till 8. Williams ser lite förskräckt ut men fit for fight. Espinosa går väldigt högt med höger arm. Skyddar sig och sticker ut den ibland och väntar på en öppning för att ladda med vänster. Man riktigt ser hur hela tiden går ladda med vänster och där kommer den på hakspetsen och Williams går i däck. Och där är han utslagen. Men tydligen vid full sans. Men han har ingen möjlighet att komma upp och får heller inte komma upp för tävlingsläkaren. Vi ser den vänsterkroken igen. Det är en ren träff. Den går in där. Ännu en knockout. Som vi ser ännu en gång där. Och det är en ny seger för Kuba och 2-0. Tungvikt 91 kilo, Jerry Goff, USA, mot Freddy Savon. Tungvikt alltså 91 kilo. Första ronden. Det är fullt i hallen här. 8-9 tusen åskådare. Goff har vunnit en hel del turneringar hemma i USA. Men har inte boxat särskilt mycket internationellt. Där landar Goff med en rak höger och en till.
Amerikanen försöker ta initiativ, Savon. Lite avvaktande. Savon är tydligen den som slår tyngst av de två. Tunga slag med högen. Han ser ju också betydligt råstarkare ut än amerikanen. Kroken gick in där och amerikanen ser faktiskt redan lite trött ut. Oj, där gick amerikanen framåt och mötte högerkroken. Det blev en kollision. Han gick framåt där och samtidigt träffades. Och får och kan inte fortsätta. Han knäade, tappade genast både fattningen och uppfattningen. För en stund. Och det var nog rätt att bryta här innan det uppstår någon misshandel. Där kommer kroken. Och misshandel, det får bara inte förekomma i amatörboxning. Där går han framåt amerikanen och träffas samtidigt av en kort, snabb krok. Och ny kubansk seger på knockout. Det var tungvikt och nu gäller 48 kilo. Lätt flygvikt, den lättaste klassen. Carbajal från USA mot Torres, Kuba. Det står alltså 3-0 i landskampen för Kuba efter 3 snabba knockouter. Amerikanen med långa byxor, så kallade dynamobrallor, som säckar runt hans smala lår. Amerikanen förefaller slagfärdig, har en kvick vänster. Hela tiden beredd att arbeta med sin vänster. Både raka, korta jabbstötar och en vänsterkrok. Amerikanen heter alltså Carbajal, ett efternamn som pekar på något spansktalande relationer. Han kan ju vara puertorican eller mexikan. Varför inte kuban? Ho!
amerikanen vill föra matchen och gör det också. Och dirigerar det mesta med sin snabba vänster. Vi har sett tre snabba knockouter i tyngre klasser och det är väldigt sällan man ser regelrätta knockouter i den här viktklassen 48 kilo. Och det var första ronden och här följer den andra. Fortfarande amerikanen på offensiven och kubanen går och letar efter någon öppning och beredd till kontraattacker. Vänsterkrok från kubanen, en av de få gånger han har träffat i sina kontraattacker. Amerikanen glider undan ganska lätt. Slutar bli en mycket jämn match det här. En match som fortfarande i alla fall amerikanen försöker föra och dirigera. Och så kommer en kontraattack då från kubanen som träffar med en höger uppercut. Amerikanen är ännu så länge något bättre och skyddar sig bra. När kubanen kontrar så skyddar han sig bra, garderar med handskarna, amerikanen. Tredje och sista ronden. I den lättaste av alla de 12 viktklasserna. Sverige har svårt att producera såna här bra småkillar som samtidigt ska har både fysik och hårdhet. Vi är bäst på tungviktssidan. Bäst i Europa genom tiderna, tror jag. Harry Persson, Nisse Ram, Olle Tandberg, Gunnar Nilsson, Ingmar Johansson, Turner Åsman, Roger Andersson, Lillen Eklund. Vilket gäng. Massor av EM-titlar och silvermedaljer i olympiska spel. Plus en världsmästare i tungvikt. Men vi har aldrig haft en internationell
stjärna i den här klassen. Det är väl fortfarande amerikanen som är något bättre. Och det ser ut som kubanen börjar bli lite trött. Och där varnas han också. Och det betyder i protokollen, domarnas protokoll, att amerikanen har tagit en ganska klar ledning. Ska kubanen kunna vinna den här matchen nu så måste han sätta in en ordentlig spurt. Nej, Carvajal, han höll stilen. Matchen igenom. Ja, amerikanen vinner på poäng. Och då är ställningen 3-1 i landskampen. Kuba leder. Kaktoris, USA, 63,5 kilo, lätt weltervikt mot Hernandez, Kuba. En lång, ganska spinkig kuban. Som har fin räckvidd. Amerikanen anfaller, går lågt med huvudet. Och då prövar kubanen uppercuts. Det är mycket effektivt mot killar som går med huvudet lågt. Där träffar han med en snabb vänster uppercut. Upp med huvudet, säger ringdomaren till amerikanen som inte vill ha någon avståndsboxning. Utan han vill komma in på kroppen och han söker hela tiden i närkamp. Och kubanen håller honom ifrån sig med lång rak höger. Ja, där får amerikanen varning. Därför att han har gått
med huvudet för lågt, i fara för skallning. Upp med huvudet, säger ringdomaren. Varför det, undrar amerikanen. Då får jag ju bara massa stryk. Och där en snabb vänsterkrok. Och det blir automatisk räkning då till 8. Tog inte särskilt hårt, men han knäar i alla fall, amerikanen. Uppercut igen. Amerikanen är rätt illa ute här. En lång vänstersving. Och det blir ny räkning. Och så vinner andra ronden. Ja, det här är ingen bra amerikan. Ny räkning. Ja, USA har i Havana ett kombinerat A- och B-landslag och tänker förstås visa upp sina allra bästa i Seoul i september. Modig han i alla fall, amerikanen. Men man kan väl tycka att det är det slags mod som är grundat på bristfälligt omdöme. Han har helt tappat stilen. Han har inte haft någon stil från början för övrigt. Och nu är Hernandez totalt överlägsen. Vi ser hur kubanen behärskar alla situationer här. Är helt kall, avvaktande och sätter in slag i detta ögonblicket. Och amerikanerna har svårt att hålla sig på benen. Börjar tröttas och börjar hänga. Hon kämpar oförtrutet vidare. Och ny räkning. Nej, här låter domaren. Nej, det får vara slut. Och en klar seger för Kuba. Och då går vi till lätt mellanvikt. Littles från USA mot Hernandez. En annan Hernandez från Kuba. Det är ett vanligt namn. 71 kilo, alltså lätt mellanvikt. Kuba leder med 4-1. Den här amerikanen har rätt fina meriter. Little heter han.
Jaha, det lite sen sluggetyp som går runt och luftboxas ibland och så rusar han in och börjar slåss. Han representerar inte någon ren skolboxning. Det är ingen stilboxare precis. Och Hernandez tar det lugnt, han vill inte vara med om något slagsmål utan han väntar på sin chans att plocka poäng med renare boxning. Och Little Sun träffar inte rent. Eller inte alls. Han är farlig i sina sluggerattacker med det krokslag i närkamper. Ja, riktiga närkamp är det inte, utan det är mest på halvdistans han försöker komma åt kubanen. Jaha. Solarplexus och amerikanen går i däck. Det var nog ingen solarplexus utan slag under bältet. Och det betyder att kubanen blir varnad för lågt slag. Det betyder att den ronden blev jämn. Nu är vi inne i den andra. Amerikanen når inte fram i sina slag. Kubanen har ett fint flytande fotarbete och så sticker han ut sin vänster. Och håller amerikanen på avstånd. Han börjar visa upp lite pajaskonster, så kallad skenboxning amerikaner, som varken Hernandez eller domarna går på och inte publiken heller låter sig luras. Och här är ett typexempel på hur en skicklig boxare som kubanen här håller undan med rak vänster och jabbar. Håller undan en slugger. Som mest slår i luften och som många gånger sluggerboxare slår med öppen handske. Som nyss där blev tillsagd. Och han slår i luften hela tiden. Därför att kubanen glider undan så fint. Amerikanen här, han blir
trött av sin egen offensiv. Han tröttas mest av att han slår i luften. Och så blir han irriterad av att han inte når fram, utan att han, så fort han ska göra en attack så sitter en vänsterjabb i ansiktet och hindrar honom. Här leder ju nu kubanen överlägset på poäng i slutet av andra ronden. Ja, där är en solarplexus i alla fall som träffar. Och amerikanen repar mod. Men... Han träffar väldigt sällan och framförallt inte rent. Tredje, sista ronden. Tempot har bedarrat. Kubanen öppnar väldigt stilla och avvaktande den sista ronden. Vad händer här med kubanen egentligen? Har han tappat gålusten eller känner han sig möjligen säker på segern? Han har ju tagit en bra ledning efter två ronder. Men nu är det onekligen så att det är Little som har tagit initiativet. Träffar ju inte amerikanen. Slår i luften eller på motståndarens armar eller handskar, och det ger inga poäng. Man ska träffa rent för att domarna ska sätta poäng. Kubanen har nog blivit lite trött efter det hårda tempot. Han har hållit i två ronder och håller sig på avstånd nu hela tiden och ser till att amerikanen inte träffar. Och då tror han sig veta att han bör ha segern som en liten ask. Inte mycket boxning på slutet här, var väldigt stökigt. Segrare 3-2. Knapp poängseger för Hernandez.
Nu blir fjädervikt. Banks USA mot Alfonso Mesa. Kuba. Båda boxarna är vänsterhänta i den här matchen. Ja, det är inte alldeles säkert att de är vänsterhänta, men de brukar vara det när de går med högen före. Amerikanen är längre och har bättre räckvidd, mycket bättre räckvidd, så man kan utnyttja det. Kubanen är ettvidd. Mesa, han är boxar i en gammaldags stil. Där stilen känner man igen från när seklet var ungt och Jim Jeffries och Jack Johnson boxade, kanske ni har sett på film. Han stannar plötsligt upp ibland, kubanen ser. Han fryser sin boxning på något sätt och blir staty för ett par sekunder. Ett sätt att vila på. Men sen sätter han fart och är mycket kvick i slagväxlingen. Amerikanen är där och petar med sin höger då och då, men har ingen, tydligen inte möjligheten då att utnyttja sin längre räckvidd. Har inga riktigt skolade raka slag. Den första ronden vinner Mesa, alldeles säkert hos alla domarna, som är 5 stycken. Andra ronden. Fjädervikt alltså, 57 kilo. Kubanen heter Mesa, amerikanen heter Banks. Han svarar väldigt snabbt i Mesa när amerikanen går till attack. Nu står han så där och väntar. Och så sätter han fart och vevar flitigt på halvdistans. Och träffar med både vänster och höger. Och där kanske inte behövs någon räkning, för jag tror amerikanen, det var snarare så att han halkade omkull.
Nej, amerikanen kommer inte åt Mesa. Han har tydligen inte kunskaper om hur man ska utnyttja en sån här situation. Han har längre räckvidd och borde kunna peta in en rak höger betydligt oftare och hålla Mesa på avstånd, men han lyckas inte med det. Och Mesa träffar ideligen på halvdistans. Han går inte tillbaka ett steg när amerikanen anfaller. Står kvar och svarar med snabba kontraslag. I allmänhet först en höger, vänster höger. Det var andra ronden. Även den har gått till Mesa. Och nu är vi framme vid den tredje och sista ronden i fjädervikt. Han får göra som han vill nu, kubanen. Han talar ju om för hela publiken vad som ska hända och amerikanen är inte beredd. Han måste vara väldigt trött nu och känner sig hjälplös på något sätt. Han vet inte vilken taktik han ska hitta på. Kubanen viker inte undan en enda sekund. Han står kvar och kontraslår så fort amerikanen öppnar sig och går till attack. Kubanen står kvar. Det är väl ingen vacker boxning just nu. Ostädad boxning kan man kalla det här för. Och även Mesa börjar tröttas av det höga tempot han har hållit i över två ronder. Men som ni förstår så leder han ju matchen överlägset. Kuba är alltså klart överlägset Amerika i den här landskampen. Det brukar alltid vara jämna landskamper annars. Jag tror det var 7-5 senast i Kuba. En landskamp slutade 6-6 för några år sedan. Den här landskampen gäller endast 10 viktklasser. Och Mesa sätter in en
Fin slutspurt för säkerhets skull. Han har ju vunnit varje rond. Och det kan ju inte bli annat än 5-0 för kubanen. Det tackar Banks för god match. Och 5-0 för Mesa och ännu en seger för Kuba. Då är det supertung vikt. Och USA representeras av George Cuba Leonardo Martinez. Supertungvikt är alltså boxare som väger över 91 kilo. Och då brukar de inte väga 93 eller 94. För sådana boxare de brukar banta ner sig till under 91 till 91. Och i det här fallet så väger amerikanen som är något längre, han väger 100 kilo, Martinez 99. Och George öppnar häftigt. Han har lite bättre räckvidd tror jag amerikanen, George. Amerikanen förefaller snabbare än kubanen. Slår oftare men missar en del. Inte så lite heller. Martinez går ut. Det är rätt så lugnt men ser ut nu att vara beredd att ta lite mera initiativ. Han börjar se lite självsäker ut. I den här klassen har ju Kuba haft alla tiders amatörboxare. Teofilo Stevenson som vann 3 guldmedaljer i tungvikt och supertungvikt. Ja, George attackerar men missar ju väldigt mycket nu. Får nog ta tillbaka det där när jag sa att amerikaner har lite bättre fotarbete. Det verkar ju inte vara så. Martinez glider undan ganska lätt amerikanens attacker. Andra ronden.
Och nu börjar kubanen se rätt självsäker ut igen. Och där träffar han på ett egendomligt sätt med en rak vänster i ögat. Såg underligt ut. Såg han med öppen handske, tror jag, eller tryckte han till med tummen på något egendomligt sätt. Och han kan ju ha svårt att fortsätta. Och här ser man hur domaren räknar och räknar ut amerikanen när han står där och ilsnar till och vill inte riktigt gå med på det här. Men nu har tydligen George sluggat färdigt. Vi ser här i repris. Ja, rätt man vann nog och Kubas härliga landslag slår USAs med 9-1. Men amerikanerna kommer att visa upp ett par, tre nya världsnamn i olympiska spelen. Och här agerar ju Martinez som en tamburmajor. Och den här raka vänstern sätter punkt för hela landskampen. George kan inte fortsätta.